Hej på er, hoppas allt är bra med er. Med mig är det sådär. Jag fick ett utbrott. Så jag ska bli utskriven. Det känns sådär, men ändå skönt. Men jag ska hem till mina föräldrar. För jag vill inte vara ensam i min lägenhet. Så... ja, så nu vet ni lite. Och ja.